Hej på er! Idag är det måndag den 21 december och vi har idag i morse träffat tre stycken arbetsgivarorganisationer där vi har utväxlat våra avtalskrav. Vi har från GS då lämnat över våra krav till grafiska företagen, trä- och möbelföretagen och skogs- och lantarbetsgivarna. Och vi har också fått deras krav i utbyte. Om vi först tittar lite grann på våra egna krav så är det ju inte okänt att vi har en gemensam avtalspolitisk plattform ihop med övriga fackförbund inom industrin. Vi kräver 2,8% i löneökningar, höjda lägsta löner, höjda andra ersättningar. Men vi kräver också en större del avsättning till det som kallas för deltidspension eller avtalspension. I övrigt så har vi yrkat på att vi gemensamt med arbetsgivarna ska tillsätta arbetsgrupper vad det gäller arbetsmiljö och jämställdhetsfrågan. I övrigt är det ju avtalsspecifika krav som överlämnas som har jobbats fram av våra delegationer. Och det kan vara allt ifrån om att begränsa inhyrning, det kan vara att begränsa stapling av visstidsanställningar, ett bättre inflytande över att löner utbetalas på skogsavtalets område, och införande av rätten till deltid också på grafiska avtalsområden. Från arbetsgivarnas sida har vi nu fått krav som är oerhört långtgående. De ställer krav på att ni som medlemmar genom er fackliga organisation inte längre ska ha inflytande över er arbetstidsförläggning, över löneutbetalning, löneutläggning, arbetstidsformer med mera. Vi ser inte det som arbetsgivarna ser, det vill säga att de vill ha modernare avtal, utan vi ser istället att man backar tillbaka, långt tillbaka i tiden. Och vad vi ser är en arbetsmarknad, om det här går igenom från arbetsgivarnas sida, som liknar en 30-talsmodell. Så därför redan nu, dag 21 som idag, så vill vi gärna uppmana medlemmar att se över i pressmeddelanden vad som har kommit. Vi har lagt ut avtalsnytt på vår hemsida och börja mobilisera inför avtalsförhandlingar. Jag tror att de kommer bli oerhört komplicerade med tanke på att vi står så oerhört långt ifrån varandra. Men ha nu en god jul och ett gott nytt år, så återkommer vi efter helgerna.